Sätt din teckning på ett jämnt underlag. Hämta iPaden och sök kameraappen. Du kan zooma med reglage till vänster. Därefter tar du bild då du har hela teckningen ganska jämnt i iPadens ruta. Därefter går du till bilder och öppnar den. Uppe i högra hörnet ser du reglage. Med hjälp av reglagen kan du justera ljushet och färg. Och vi börjar med att justera ljusheten. Om du har målat din teckning kan du förstärka färgerna. Om den är svartvit väljer du svartvit och väljer kontrast. Nu är bilden sparad automatiskt och den kan användas i animationen. Du kan göra likadant med resten av bilderna.